Hej! Hej, god morgon! Nu ska vi gå igenom er vad ni behöver förbereda innan vi ses på workshop för att bygga flöjter. Och då behöver ni en liten såg, en figursåg eller modellsåg kallas det. Ni behöver också en lite större sax, typ kökssax. Men kom ihåg att ta hjälp av en vuxen när ni använder såna lite vassare verktyg. Mycket viktigt. Sen så behöver ni köpa ett elrör. Och det är alltså ett plaströr, kallas också för VP-rör, finns i vanliga byggaffärer. Och det ska vara 16 mm i diameter och ni behöver minst 50 cm långt rör. Sen så behöver ni också köpa en rundstav. Och det är en trästav som ska ha samma diameter som det här elröret, plaströret. När ni har kommit hem och satt den här och har det gött så ska ni ta fram lilla sågen. Och då ska ni mäta ut 50 cm på plaströret. Och så sågar ni av 50 cm av plaströret. Sen ska ni såga av 2 cm från det plaströret som är kvar. 2 cm sågar ni av. Så ni får en liten bit. Sen så ska vi ta trästaven och så ska vi ta en fil och fila på ena änden av den här trästaven så att ni kan passa in den, föra in den i röret. Ungefär 2 cm ska den in i plaströret. Så fila runt om den här rundstaven tills ni får in den i plaströret. Och när ni har lyckats med det, gjort färdigt det, så sågar ni av 2 cm från trästaven. Så nu har ni alltså ett rör som är 50 cm. Ni har en liten plaströrsbit som är 2 cm. Ni har en trästavsbit som också är 2 cm. Nu ska ni ta fram saxen och kalla på en vuxen. För då ska ni nämligen ta den lilla plaströrsbiten och så ska ni klippa den på längden. Och efter ni har gjort det så ska ni klippa den en gång till med ungefär 1 cm mellanrum. Så blir det ett litet mellanrum på 1 cm. Så här. Och nu är vi klara för workshop. Och vi ser så mycket fram emot att träffa er och bygga färdigt flöjterna och spela musik tillsammans. Det ska bli så kul tycker vi. Glöm inte att ni också behöver en liten fil när vi ska bygga flöjterna som vi ska fila på plaströret med. Och så behöver ni ett fint sandpapper också. Vi ses! Det gör vi! Hej då så länge! Hejdå!